Jag skulle säga jag är trevlig. Jag har fötterna på jorden. Jenny, jag ska bära optioner på min axel och gå med han, eller? Jag älskar dig. Hjärta. Ja, jag älskar dig också. Tack så mycket. Jag är 52. Vi måste rappa på. Voilà. När som helst nu kan det ta slut. Ja, dina ägg, de har gått ut datum. It's bigger than black and white. It's a whole lot. Dating nu för tiden handlar oftast mer om utseende där man swipar vänster eller höger och aldrig får chansen att lära känna personen på riktigt. Därför på One Love har vi lagt ihop speed dating tillsammans med blind dating för att ge personerna en ärlig chans. Därav har vi hämtat våra deltagare där de ska experimentera denna typ av matchmaking. Här är spelreglerna. Två singlar ska dejta varandra i separata rum och få endast kommunicera genom att prata. Efter 3 minuter poppar det upp frågan om man vill fortsätta dejta varandra. Väljer man ja så blir det grönt. Väljer man nej så blir det rött. De får alltså inte se varandra tills avgörandet om matchningen. Är kärleken verkligen blind eller är det vi som inte ser? Det är detta vi ska ta reda på tillsammans. Välkomna till Juicebox One Love. Gå in och likea videon, folket, det hjälper mig oerhört mycket. Som ni ser så har vi även lagt in undertexten, så slå på dem för att förstå mer av videon. Som ni ser så är det endast 12,4% som prenumererar på min kanal, vilket är jättemycket app, folket, under dessa tuffa dagar. Så snälla please, gå in och prenumerera på kanalen för att se mer content av Benim. Jag heter Anna, jag är 22 år och jag letar efter en glad grabb. Tydligen så är det ganska svårt att hitta. Jag heter Jay, I'm pushing 30. Och idag ska jag hitta en gäri. För jag vet jag bara som en bror, det skadar inte med en till. Två är bättre än en. Hallå? Hallå. Vad heter du? Jag heter Jay, vad heter du? Anna heter jag. Är det förkortning för Anna-Karin eller vadå? Alltså helt ärligt, Anna kan inte vara ett fullständigt namn. Du vet, Anna-Karin, Anna-Penilla, Anna-Sarin, du vet. Anna är någonting för någonting, därför jag ville bara checka igen. Vad sa du? Anna-Karin? Ja. Har du några X till mig, eller? Ja, faktiskt. Typ, äger du några par vita jeans? Nej, jag äger inga par vita jeans. Jag är good vid den fronten. Mitt om man. Hur är du som person då? Är du glad, eller? Just nu verkar du lite så här... halvkaxig typ. Walla tyckte säga det. Ja, men det får hon trigga den. Hon triggade den. Punkt bro. Nej, inte kaxig. Jag är ganska still och sam och skön person. Alltså. Jag ska inte ljuga. Okej, ja. Är du nervös eller? Ja, det är klart. Nej. Har du bra självförtroende? Det låter som det. Utan det, jag skulle inte sitta i den här stolen just nu. Alltså. Ah, har du riz? Har jag riz? Ja. Frågar du mig har riz? Ingen riz här inte. Har du någonsin varit på den mörka sidan? Den mörka sidan? Ja. Ah. You underestimate the power of the dark side. Vadå typ? Alltså lakris. Om jag är kriminell? Är du överenare? Hon verkar inte fatta mitt skämt. Hon tror dark side betyder kriminell. Alltså jag sa att den kommer till min sida är det hos mig. Nej alltså lakris är det. Förstår du? Marabou chokladkillar är det. Jag vet inte. Jag är inte här för att liksom gå ut på utseende så att... Just nu spelar det ingen roll längre vad jag haft för preferenser innan. Okej, men. Du är öppet vid det motivet, eller? Ja, gud. Alltså, jag går inte på utseende så. Gillar du stora läppar, eller? Jag gillar stora läppar. Om du gillar det. Jag hör ingenting vad han säger. Men jag tror att han är lite nervös. Förståeligt. Ja, eller ja, så länge man ser... Alltså, så här, det spelar ingen roll. Gillar du killar med bra klädstil, eller? Ja, det är klart. Gillar du killar med dreads? Med dress? Dress? Samma dress? Dress? Dreads. Dreads? Ja. Det är ingenting som jag har tänkt på, men det låter säkert skitbra. Bro, hon är inte intresserad. Hon är inte intresserad. Kan du beskriva din strukturella figur? Lugn, nu går det lite för snabbt. Min strukturella figur? Ja. Basic. Vad är basic? Ica basic eller average. Vad då? Vad är average? Eldorado. Men typ så, värt att köpa. Ey, hon har ändå res, wallah. Wallah, hon är duktig, ey. Hon är vass. Värt att köpa? Värt att köpa. Fan, inte köpa så, gud. Inte köpa, inte till salu. Vad är det starka? Vad sticker ut från dig ifall jag skulle kolla på det? Vad skulle du säga sticker ut? Typ kanske... Va?
Det strålar bara. Det luktar radon. Det känns som att det är intervju alltså. Ja, vet du vad det är? Det är som du vet när läraren lägger dig och en annan elev i en kuppar. Röker du? Snusar du? Jag röker bara koldioxid. Alltså. Om det är någonting så är det någonting. Vape. Röker du vape? Är du säker? Du är 22. Ska jag tycka att det har varit riktigt svårt. Alltså. Ja, de verkar låta bra ut, men de börjar fråga mig om vape-grejer. Alltså, jag tror jag måste ge en lite nej. Alltså. Nej, jag röker inte vape tyvärr. Okej, nej, inte jag heller. Jag bara frågar. Ja, då är vi på samma våg. Alltså. Våg? Våg. Vi är samma våg. Alltså. Det är ganska trendigt nu, så att jag tänkte att... Skulle... Okej. Kul. Okej, Anna, hur kändes det? Din första dejt? Ja, det kändes nervöst, men det är en bra början. Det går rykten om att du har varit aggressiv. Aggressiv? Ja, varför? Alltså, aggressiv skulle jag nog inte säga. Hon har inte sett mig liksom, som hon har sett hur aggressiv jag kan vara. Inte för jag är, men nej, jag har inte varit. Men är du aggressiv utseende då? Ja. Okej, Anna. Då var det dags för dig att få se resultatet om Jay vill fortsätta dejta dig eller inte. Det är dags att se resultatet om Anna vill fortsätta dejta dig eller inte. Tack så. Smash. Vet du vad, sa du? Ingenting. Hon sa smash! Lyssna, om hon säger något annat, okej, jag hörde smash. Ni som editar videon, hej, hon sa smash. Jag vet hur vi smash mig, även om hon inte sett mig. Hon sa visst det! Ja, smash, absolut. Så, alltså first impression, ja. Men man hör det man vill höra. Vi hörde inte, och redigeringen hörde inte heller. Jay, vänta, paus. Jay, hur känns det nu när du får se att hon har valt nej på dig? Ja, det tar mig på lille ton liksom lite grann bara, men alltså... Men vänta, hade du smash or pass? I guess we never know. Då säger jag tackar för mig, vilken tjono. Hej, jag heter Aida. Jag är 21 år gammal och jag har förväntningen av att hitta en stabil och lugn, snäll kille här inne. Mubs, 25 år. Josef sa till mig, ta inte på det grå mjukisar, du vet. För min... Hej. Vem pratar jag med? Gus Wayne. Gustwind. Hon bara, Gus Wayne. Wayne. Trevligt att träffas. Jag heter Aida. Hur mår du, Aida? Jag mår jättebra. Särskilt nu när jag snackar med dig. Ja, sådär. Jag är lite deprimerad, men vi hoppar över det bara. Varför är du deprimerad för? Vad har hänt? Ja... Min gus. Har du gus? Nej, före detta. Det är min farsas nya gus. Din farsas nya gus är problemet? Ja. Vadå? Är du förälskad i henne? Ja, men min pappa tog henne. Vad synd. Du borde agerat snabbare. Ja, han är snabbare för du vet, han födde mig. Ja, hoppa över det. Han födde dig, inte din mamma. Är nej. Din pappa vad är vet du inte vad det är? Nej. Ja, då kommer det inte funka mellan oss. Jag vill inte ha en outbildad man. Och du låter så... vad säger det här gusen, ja? Har du ett register? Ja. Jag hörde det på rösten alltså. Du låter som att du har rymt från en anstalt. Ey, är det bara för att jag är svart eller? Ey, vi har ju racism över här. Det är du som är brorsan, jag ser inte ens dig. Va? Ey, yo, what the? Ey, yo. Du, ey. It's bigger than black and white. It's a whole lot. Artikulera, prata ordentligt, lugna ner dig. Ey, vart kommer du ifrån? Stadsdel eller land? Land? Ja. Har du L-A-N. Vad sa du? L-A-N. Det. Det? Oh, gud, yeah. Det går inte ens att ha en konversation med dig. Snälla, gå tillbaka till skolan innan du ska dejta någon. Så du säger outbildad svart man? Nej, jag säger outbildad man som råkar vara svart. Ey, gillar du choklad? Nej, faktiskt inte. Ey, yo. Ey, we can... Oh my god. Jag gillar god. Godis, jag gillar sötsaker. Du är inte så värst söt av dig, tyvärr. Varför pratar du för mycket? Hur många diagnoser har chilla du egentligen? Chilla till dig! Små bokstäver, okej? Okay? Är du ledsen? Jo, det är dig ledsen. Nu säger jag angry black man, oh my god. Det var inte meningen, hjärtat. Gråt inte. Vad skulle du säga näst? Jag gillar kyckling, eller? Nej, inte så värst. Vattenmelon? Nej. Jaha, du frågar... Oh, okej. Okay. Ser du, det är så svårt att prata med dig. Du kan ju inte hålla en konversation för fem. Du låter som min lärare. Ska du redovisa någonting, eller?
Walla, ska jag vara ärlig, det här guzzen påminner mig om min gamla lärare Gunilla. Jag kunde känna kaffe andedräkt från det här gardinen och walla, ska tyga. Nej, jag svarar bara så som jag känner. Okej, okay, kan vi börja om eller? Okej, okay, vi kan börja om. Okej. Okay. Vad heter du? Jag heter Kösh. Aida. Walla, jag pallar inte mer. Hey, I want a beautiful dark skinned lady. Han var tvingad att ge tillbaka. Han var tvingad att ge tillbaka. Like me. Okay. Du vet ju inte vart jag är ifrån. Hur vet du att jag inte är svart? Du låter som en Gunilla. Jag är faktiskt en Gunilla. Va? Jag är faktiskt en Gunilla. Okej, okay. Hur lagar du kyckling? Jag lagar inte kyckling. Jag får kyckling tillagat. Alltså så här smart. Vill ha en medalj? Du måste gå tillbaka till skolan och utöka ditt ordförråd innan du ska försöka köra över mig, okej? Okay? Calm down, girl. This ain't a test. Det kommer inte funka så här, bror. Okej, okay, förlåt. Ta inte mig till kvarsittning eller någonting. What the f***? Hey. Josef, vad hämtar du till mig? Alla, du hämtar min f***ing svenska lärare till mig. Alla där tittarna kommer antingen dö för henne eller störa sig. Nej, walla, jag dör för henne. Walla, hon är skitskön på Gud. Okej, okay, Aida. Jag vet inte hur den där dejten gick till, men det är dags att se resultatet. Vad Möps tycker om dig? Absolut. Möps, det är dags att se resultatet. Hej, Gordon Ramsay, man kallar inte mig i onödan. You get served on me. You're cooking on me, baby. Come man. Don't play with me. Oh, alltså, så du gör efter ja, allt det där? Jag vet. Alltså, I like a bit feisty. Rawr. Jag också. Men nu när ni ändå har sett varandra, vad känner du? Ångrar du? Nej. Du gör inte det. Hey, jag säger till guys. It's bigger than black and white. Don't let him cook, yani. Don't let him cook. Overcooked. Nej, men varför är ni på honom? Han var fett skön. Ja, du kanske tycker det. Jag känner personligen inte någon person som är där borta. Du vill ha en Erik, förstår du, som bara... Det vill jag faktiskt inte. Jag vill ha någon som är typ lika som mig, Fattar du? Jag är what? Hey, Murray, bring Murray in the show, man. Hey, måste det beror på vilket rum jag är. Okej, okay, chilla. Nu får gå och skaffa ett rum, alltså. Nu får gå och skaffa ett rum. Nej. Ja. Ja. Nej, men som du ser mig upp så valde Aida nej på dig för att du är driven nej. Nej, wow. Nej, hon valde nej för att du inte var hennes typ. Jag hatar alla lika mycket. Jag är inte... Okej. Det är bästa svaret. Vad röstar du på? Alltså jag är inte något parti. Exakt. Så nu du kan ta ett annat parti och gå ut härifrån för du har förlorat. Jävla f***. Jag heter Abed, 22 år. Jag är här för att ge gudsarna hjärtattack. När vill du gifta dig? Oha, direkt. Jag vill gifta dig, valla. Jag har inte tänkt på det, men... Hur många barn kan du ge mig? Klockan tickar. Nej. Alltså, jag vill ju ha barn nu. Så jag måste kunna leverera. Jag kan börja med ett. Jag har stress med barn. Jag kan ge henne en åt gången åtminstone. Jag är 52. Vi måste rappa på. Valla. När som helst nu. Kan det ta slut? Ja, dina ägg. De har gått ut datum. Har du någon typ? Typ? Jag är allätare. Ah, detsamma. Jag är med. Ja, men då så. Då går det bra. Perfekt. Beskriv dig själv. Utseendemässigt kan jag inte gå in på. Nej, men personlighet. Personlighetsmässigt. Jag ska inte ljuga. Jag är lite utav en Gunilla. Jag är som en 50-årig svensk kvinna ibland. Det är lugnt. Jag kan köra på det. Walla, hon är investerad. Han bryr sig inte, bro. Jag skulle säga jag är trevlig. Jag har fötterna på jorden. Bara en bra person. Nej, det är sådär. Allmänt. Bara en bra person. Stora fötter. Ja. Abojau. Superbra. Det är ett gott tecken. Vad gör du på fritiden? Inte så jättemycket just nu. Jag pluggar och jobbar mest. Ah. Men annars så brukar jag träffa kompisar och hitta på saker. Okay. Vad gör du själv? Jag är akademispelare. Vad gör man då? Jag spelar för ett amerikanskt basketlag. Kul! Har du några X? Hon har långa naglar. Långa naglar? Ja, men perfekt. Jag jobbar i vården, så jag får inte ha långa naglar. Okej. Hon är jättesnäll. Nej. Hon är riktig, Ola. Jag är inte så bra på att klia folk, dock. Ja, du får massera mig med dina fötter. Nej, tack. Jag dör hellre. Inga fötter för dig. Okej, så pass. Verkligen.
Men du verkar snäll. Jag ska vara lite snällare jag också. Okej. Super. Oj, nej, stillsämning. Hallå, är du kvar? Alltså, är det bara jag som ska hålla igång konversationen, eller? Prata lite, säg någonting. Ja, jag är kvar, förlåt. Jag tänkte på... Okej, superbra. Jag har X på korta killar. Är du kort? Jag är kort. Ja? Nej, absolut inte. Okej. prediction, vad tror du? Jag tror båda kommer säga ja till varandra. Tror du? Bro, hon var jättesnäll mot han, alltså. Hon är här för att hitta sin grabb på riktigt kös. Ja, men det är det. Då måste hennes grabb också vara den hon söker, förstår du? Vad tror du då? Ja eller nej? Jag tror det är ja på båda kös. Voilà, om jag ska vara ärlig. Jag tror det är ja på båda. Jag tror hon säger... Nej, eller? Nej, jag tror han säger nej, hon säger ja. Okej, Abed, det där var dina 3 minuter med Aida. Hur känner du att det har gått? Det har gått helt okej. Det har gått helt okej? Mm. Okej, det är dags för dig att se resultatet om Aida vill fortsätta dejta dig eller inte. Right. Okej, Aida, det här var dina 3 minuter. Hur kändes det? Det var kul. Flöt på någorlunda bra. Okej. Är du redo för ditt resultat? Ja, det är. Okej, då kör vi. Är det era reaktioner? Efter 3 minuter, ni har fått se varandra, ni har pratat utan... Du frågade om giftermål, du frågade om barn, hur man barn ska ge mig. Jag vet inte hur, men jag hörde på dig att du var kort. Jag måste sätta mig högre upp. Nej, men ni båda har tagit nej på varandra. Vill ni förklara för varandra varför ni tog nej? Efter lång arbetsdag, jag känner, jag vill ha massage. En massage räcker för dig efter en lång arbetsdag. Okej, men då, Charles. Du är simpel man. Och du, Aida? Du kom inte med så mycket dynamik i konversationen. Jag gillar roliga människor som är pratglada, så heller det. Okej, men tyvärr så tog ni båda nej på varandra, vilket innebär att ni kommer behöva lämna. Men vi får hoppas att ni hittar det med någon annan. Så varsågoda och... Kliv av scenen. Hej, jag heter Lia. Jag är 24 år gammal och jag söker en provider. Hola. Tjena, tjena. ¿Cómo estás? Jag pratar inte spanska tyvärr. Ja, my bad. Nej, alltså jag är halv Haitian. Sån, jag är halv pagan eller vad sa han? Jag vet, han är UK då. Pagan, okej. Förstår du vad jag menar? Så vi pratar inte spanska där borta. Okej, nice. Vart kommer du ifrån? Etiopien, Habesh. Oho, na'a, telamaka? Allen. Okej, vet du, jag ska tyga. Alla de här Habesh-tjejerna brukar kalla mig sexy på deras språk. Mm-hmm, men är du lång då? Hey bro, jag sitter här, bro. Han är internationell ris, bro. Alltså, det beror på. Beror på men, vad? Vapormax eller utan Vapormax? Utan. Utan, 1,64. 1,64? Ja. Okej. På en bra dag, 66. You know, if God lets me, you know. 1,62? Jag ska bära optionen på min axel och gå med han, eller? Hur lång är du? Jag är 1,72. Va? Yeah. Alltså, längden spelar ingen roll, förstår du vad jag menar? But in some ways it does. Okej. Men kan du hantera kurvor? Ja, tryckkort så jag kan hantera kurvorna. Så där, yeah. Okej. Okay. Men kolla, kan du hantera en kort grabb då? Absolut inte. Varför inte? För jag är 1,72 och kurvig. Så hur ska jag hantera dem? Det är klart, vi kan hantera det där. Vi kan ta shit, bro. Short, ay. Come on. Nej. Om det är någonting han ska kunna hantera, då är det de här kurvorna. Varför inte? Next. Nej, va? Nej, det går inte. Men kolla. Alltså, varför frågar man om längd? Alltså, titta om en grabb frågar om vikt eller så. Yani, I'm saying, that's personal, förstår du? Okej, vet du vad? Glöm bort det 1,64. Men vadå, ska jag bära runt dig med min... Hey, you can next with me. You know what I'm saying? If I don't, yeah, vet du, put me in place. Ja, vi blir dominerad. Vet du vad jag menar? Det är klart. Jag följer order också. Aha, så du gillar att man styr och ställer, eller? Come on, I need that in my life. Farsan var inte där. Det här är en dag, alla. Det blir lite krock, för jag söker en provider, så jag behöver att du är mannen. A-kassan kommer snart. Man sa till mig A-kassan. Va? Ja.
Okej, vet du vad? Jag är 1,90. Glad? Du är 1,90? 1,90. Okej. Jag säger, ja, ja, ja. Så I'm 1,90, ja, ja. Så du växte nyss, eller? Förstår du vad jag menar? Jag tog en liten medicin. Turkiet, okay. Umut, grabbarna gav mig lite extra längd. Okej. Alltså, vet du vad? Jag sa till dig, jag har PhD i psykologi. Oh my days, vad ska jag tagga dig? psykologi. Så jag vill bara läsa av dig. Jag kommer ge dig papper, okej? Okej. Yani, använd dina Picasso skills. Bara rita hur det ser ut, så jag kommer läsa av dig, okej? Okej. Jag lägger pappret här. För varje detalj. Till och med tålagarna. Va? Hoppa det är varje detalj. Okej. nej, förlåt. Jag är inte taggad. Är pizzan klar eller? Bomba klar! Vänta. De där cirklarna. Mm-hmm. Vad ska det föreställa? Vad tror du själv? Bunna! Astagfirullah! Walla, man ritar det här till mig. Bunna! Bunna! Tetas! Hey, combination! We love that! Jag är kurvig på många ställen, så att säga. God damn! Hey, jag vill investera i dem. One more time! Prediction. Jag tror... antingen som Alex sa, båda säger ja, eller bara Mubb säger ja. Ja, visst? Jag tror... Han har skött sig själv i foten, han sa han 1,60. Det var bara ljuga om det. Bara det. För han kommer säga ja, men hon kanske säger nej för att han gör ja. Exakt. Hon vet inte om han är 90 eller om han är 1,60. Laja, det var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Hur kände du den här gången? Var det mycket bättre? Ja, mycket bättre. Hade du de här eller förväntningar sig istället? Alltså vet du, man ska inte ha förhoppningar, man kör bara. Hur kändes den här blind dating för dig? Ey, om det här teckningen stämmer. Du är klar? Ja, plus. Okej, tamma. Är du redo för resultatet? Ja, bror, ta hem det här också om jag får. Tamma. Yes. Okej, what's up? Men vadå, kan vi gå dit och hälsa eller vadå? Alltså om du vill gå dit och hälsa, alltså. I'm gonna be a gentleman, what the hell? Okej, yani. Är du bra, eller? Det är bra. Det här var första ja för idag. Vi har fått massa nej. Hur känns det att ni har sagt ja? Är ni nöjda med eran B-valet ni har gjort? Ja, jag är nöjd alltså. Är du nöjd eller? Absolut. Men jag har en fråga till dig, du gillar inte korta grabbar. Nej. Och när han gör om sin längd. Alltså, det var lite knas. Men du tänkte, yani, det kanske stämmer, han är 1,90. Han sa ju, vad sa du med skorna? Du var... 1,66. 1,66. Men hur lång är du? Jag är 1,95. Är du nöjd? Jättenöjd. Ni är nöjda, vi är nöjda, tittarna är nöjda. Varsågod och gå och fortsätt er dejt där ute. Yes. Jag heter Louis, 20 år och jag söker en skön tjej. Men hur länge har du varit singel då? Ungefär ett år skulle ett jag år. Säga. Ja. Du då? Ja, jag har varit singel i 6 år. Hur gammal är du? Jag är 22. 22? Du då? Jag är 20. Okej. Ja. Men vad söker du efter? Det är en svår fråga skulle jag säga. Söker du efter något ens? Jo, absolut. Alltså jag söker ju såklart, alltså nu när man är 20, man känner sig gammal, folk säger att man inte är gammal, men... Prata Bram, kös, aktivera dig, kös! Ja, men vad söker du? En självsäker kille som är skön och snäll mot alla, rolig, avslappnad och ja, vet vad han vill ha i framtiden. Men skulle du gå för yngre killar eller? Inget hinder om man säger så. Okej. Jag skulle bara säga, kan du läsa det åt mig eller? Alltså jag vill att du läser den högt. Jag ska försöka. Ja.
om jag kan läsa din handstil. Alltså det var ju Birre som skrev den, det var inte jag. Varför skrev Birre lappen för? Okej. Okay. Jag älskar dig. Hjärta. Ja, jag älskar dig också. Tack så mycket. Wallah, jag sätter mig upp. Men vad har du gått för utbildning innan? Vad sa du? Vad har du gått för utbildning innan? Jag läste gymnasium innan, men nu är det yrkeshögskola. Vad sa du? Gymnasium och sen yrkeshögskola nu. Nej, men alltså, yrke. Vad sa du? Yrke. Yrke? Ja. Achi, det här är utbildning och jobb. Han har fastnat på den. Det här är ingenting... Alltså, program. Yrke. Gymnasiet. Gymnasium? Okej, det är dags för dig att se resultatet. Så varsågod. Anna? Yes. Är du redo för resultatet? Jätteredo. Då kör vi. Varför tog du ner på honom? Jag vet inte, är lite blyg. Ja, det är sant. Bra, du frågade efter henne jobb tre gånger. Okej, men vad var det du gillade mest med henne? Alltså, jag ska vara helt ärlig. Hon lät trevlig. Jaha, alltså. Men hon tyckte att det är detsamma. Så varsågod min bror. Jag hoppas att du hittar en annan guss. Jag hoppas det, bror. Tack för att ni kollade på den här videon, folket. Det tar till slut här. Dopes har även släppt på sin kanal en fotbollsvideo på vem som kan skjuta hårdast med professionella och influencers. Så gå in på Dopes YouTube-kanal. Likea, prenumerera den här videon. Skriv i kommentarsfältet Team Juicebox. All day, baby. Adios. Sayonara. Assalamu alaikum.